Atli Danielsen 8-8 heimavelli mot AB og tíð var mørum og brúk fyrir stigum. Ta kan hugsa meg ikki orðan nokkran fyrir tíkum. Nei, det er absolutt ikki. Sjón við vat stey til til alt næga, men við tøttu við tøttu alvarlega brúk fyrir tíma stigum der og í haldi ausni at við spalta seljan ein gamal fyrir halloik, so í haldi stey við okkur gentlemen um við finga trú sinni der. Hemen så var AB kanska nervi að koma at 2-0 til var að koma på 8-8 og ena løftu er lestu. Ja, við drar nøgja satsa mot enda annan og ta hattar onkur chansir, men Men sier jeg i Rødland listen så hadde jeg at vi hadde bøtt dem og hadde flere sjanser. Du har ikke tatt som en sørste foten av oss når 8-8-malen. Hva hender det her? Nei, jeg tar ikke straffe over, og det er ikke så veldig sparska. Skjødde jo det her så inne, og det er en gøyere hatt som mamma nå, men det er bedre parere han bare, så bøtten kommer rundt på en automobil, så får jeg sette han inn. Det er jo så dråkade mot enda han. Hva skal du ikke bøtte om hoppsar om at tidligere til forhånden bruker for å slippe frem av vettelen? Ja, skal jeg bøtte. Det er ferdig en rik vatt høy, altså som Vi hade absolut inte bruk för det, så vi hade bruk för att lära det tyna ut. Vi skulle bruka och... Ja, det var det och nej åt. Men hur såg jag dig nu på den här testen när tittade du gott med åt alldeles än? Ja, vi tar gott med åt och vi får ett sikker i fotboll för det nu. Om två veckor värda så, och så har vi nog inte väster så... Vi får ett sikker i fotboll för det och det tappar väl till den. Det är akkurat finns en vänner av träet kan man säga. Och tittade också två veckor nu och får det ganska bättre ut att... Arbeta med några ting som gör att det blir starkare den nästa säsongen. Ja, helt säkert. Jag hade Peter Heiberg att rutscha vänjningar nu i så veckorna. Så han får ta in så att jag spelar som det är bättre och prova för själv ting. Så hon kommer, den här pausen är kärkommande alltid.